IT-säkerhetspodden presenteras i samarbete med Nordlo. I dagens avsnitt tar vi pulsen på en teknisk trotjänare och det absolut populäraste sättet för oss svenskar att kommunicera med varandra. SMS. Ja, fast det finns så många andra sätt att skriva till varandra så är faktiskt denna meddelandetjänst från mitten av 80-talet högst aktuell. Och då givetvis populärast bland bedragare. Ja, men vad bra. Då är vi lite aktuella ändå. Så vad kan man säga om SMS? Hur säkert står det i dagens samhälle? Bedrägerier kopplat till SMS ökar och tekniken är i stort sett oförändrad. Och hur ska man se på säkerheten kring SMS? Vad ska man tänka på och kommer det bli förändring i framtiden? Mm, bra fråga. Det och en hel del annat blir det i det 189:e avsnittet av IT-säkerhetspodden. Jag heter naturligtvis Mattias Jadesköld och vår lilla SMS-kung här mitt emot mig är ju Erik Salitis. Här är jag. Vet du, jag tycker det är roligt att titta på ditt manus. Det står MJ och EZ som våra namn, för det orkar du inte skriva ut. Och sen ISP, IT-säkerhetspodden. Ja, precis. Nej, jag gillar det, jag gillar det. Ja, du, hur är läget då? Läget är bra. Vi sitter här en torsdag kväll och funderar lite grann över livet här i min lägenhet som det blir allt mindre och mindre av när jag flyttar ut. Hur är det själv? Jo, men det är bra. Jo, det är det väl absolut. Det känns väldigt kul att sitta tillsammans i samma poddstudio. Vi brukar köra via länk nu på sista tiden sådär, med lite brist på kontorsplatser och allt möjligt. Sådär. Men nu känns det bra att sitta här bredvid varandra. Ja, eller hur? Eller framför varandra kanske är mer saken där. Vi sitter ungefär som sådär tv-studioläsare och tittar i pappren. Liksom. Mm. Men sånt är kul. Du, SMS, men... Du och jag har skrivit till varandra en hel del. Vi har ju företag ihop och vi gör just den här podden naturligtvis och kollegor och allting så här. Men jag ska dra ordningen som vi skriver mest med varandra. Det är Messenger, Teams, e-post och sen Signal också om det är lite hemliga såna här saker. Ungefär i den ordningen, men inte så mycket SMS egentligen. Nej, jag vet inte. Jag får en känsla av att det är alla generationers ungdomar som använder det där. När vi var unga, då använde vi SMS för det fanns ingenting annat. Och idag så är SMS superpopulärt bland de yngre. Och jag vet inte riktigt varför. Det känns nästan lite retro, gör det inte det? Nej, det är inte superpopulärt bland de yngre, utan det är superpopulärt fortfarande bland svenskar, ska vi säga. Ja, det kanske jag tror ungdomar, de skriver typ via TikTok och allt möjligt. Sånär, så det kan hända en sån sak. Men alltså, om man tittar generellt i Sverige så är fortfarande SMS den absolut största. Ja, det kanske är vår generation som håller upp lågan på något sätt. Och inte är en bra låga. Är SMS verkligen det vi ska använda i dagens säkerhetsparanoida samhälle? Nej, det är det vi ska bottna i då, lite. Men jag kan i alla fall säga att... Internetstiftelsen gjorde ju en liten undersökning och bara för att sätta belägg lite på vad vi i Sverige har. Alltså 78% av vi svenskar använder SMS helst för att kommunicera med varandra. För att det är enkelt. Det är problemfritt. Du behöver inte installera någon programvara. Du behöver bara veta personens telefonnummer. Nej, du behöver inte ens veta det. Därför att det finns i adressboken. Jag menar, redo att köra. Jag menar, det finns någonting för att säga för det som är enkelt och bra. Kommer du ihåg ditt första SMS? Nej, det gör jag inte. Jag kommer dock ihåg mitt första GSM. Det vill säga mitt första samtal över GSM. Jag trodde kvinnan jag pratade med var full. För det var någon sån här störning som jag långt senare förstod. Så låter det när det börjar bryta ihop. Men det hade jag aldrig hört. Jag tänkte, fasen, är hon onykter under arbetstid? Men så var det inte. Det var bara dålig kvalitet på sändningen. Det var bara så kvaliteten var liksom. Ja, men det var ju det. Jag kommer ihåg mitt första SMS och det tog jag emot mig. Jag fick det emot mig. Jag hade ju en sån här gammal Nokia... Kanske 3210. Är det den där pannesavagnen och telefoner? Ja, den funkar ju superbra. Tappar du dem i golvet så går golvet sönder. Jag ringde med den och jag spelade det här Snake då. Men sen plötsligt kom ett sms och det var ju från någon jag pratade med där under en sen natt på en sån här studentskiva. Och jag var ju blott 17-18 år eller någonting då. Och jag förstod inte vad det var för någonting. Jag fick något sms därifrån och jag visste inte hur jag skulle svara eller någonting. Jag försökte ringa tillbaka men det var inget svar. Men... Så var det. Och det var på den vägen det började. Man kanske skriver till varandra, ja. Ja, det är märkligt. Därför att det var en sån udda tjänst. För det var ju liksom ingenting som telefonbolagen trodde skulle vara stort. Utan det är mer, det har vi. Så att GSM-standarden kräver det tydligen då. Mm. Men vår generation, jag är 70-talist och du är 80-talist. Vi 70-talister började använda den där helt galet. För det var bara, åh, vad enkelt och smidigt det var.
Mm. Och du, man har länge tyckt att sms är ganska smart, och vi kan ju tycka att det är lite gammalmodigt att vi tar upp det här nu, men det är ju som sagt fortfarande populärt. Och det är helt osäkert. 100% osäkert. Vi kommer till säkerhetsaspekten snart, Erik. Men det som är lite intressant är också att det är fortfarande, när jag tittar på så här marknadsföringssidor, ja, så är sms det mest populära sättet och mest effektiva sättet när det gäller marknadsföring inom e-handel. Eller att irritera folk. Jag hatar när det kommer. Ja, du köpte ju någonting från oss för ungefär 2 år sedan. Och nu ska vi börja skicka en massa spam. För det är vad det är. Ja, men du. Du har kanske fått någon sån här sms under Black Week nu då? Yes. Men å andra sidan, jag tycker att om man väntat ett sms, man är okej med att det skickas. Ja, okej, då är det inte spam per definition. Men jag känner ju rent personligen då, som liksom konsument av de här typen av marknadsförings-sms, så känns ju det mera riktat än ett nyhetsbrev eller någonting. Ja, eller det är ju en känsla mer än någonting annat. Jo, men jag förstår att det är mer populärt bland marknadsföringsfolk då. Liksom att man får ett sms hellre än ett e-mail. Ja, det kanske beror på lite grann satureringen. Vad säger man? Mättnaden av spam. För mail har ju bara varit spam, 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 glorious spam liksom. Mm. Då kanske sms är den mindre plågade delen av det. Nu kanske vi har väldigt olika åsikter om saker och ting, men jag tycker inte om att få ett sms som talar om att jag ska köpa någonting. Nej, alltså det är klart man inte gillar liksom reklam rent generellt sådär, men å andra sidan så jag liksom, om jag ska titta rent objektivt som en konsument av det, så känner jag liksom mer att ett sms känns mer liksom, nu har jag fått någonting från stället jag köpte en grill för 3 år sedan, än att liksom ytterligare rader av olika mail liksom. Ja, det kanske är så. Det är väl en känsla för bäraren, alltså den mekanism som används för att skicka grejerna, är ju ganska lika. Meddelande som meddelande, både sms och mail är ju osäkra. Jo, precis. Vi ska snart komma till säkerhet, men jag vill bara ändå landa i den här marknadsföringsgrejen. För om vi säger så här, om du skulle få ett sms från cert.se om en ny sårbarhet, ska nog du reagera lite, eller hur? Det är sant, men det är mindre vanligt. De flesta MSB-mailen kommer till mig via e-post. Så kommer det någonting via sms, då skulle jag finnas en känsla. Min känsla var för, oj, det här är på riktigt, nu händer det någonting. Mm. Och i Hawaii för kanske ett halvår år sedan, jag kommer inte ihåg riktigt, så fick de en varning om att ett kärnvapenattack mot Hawaii och USA var på gång. Sök skydd. Men det var fake. Det var ett felaktigt meddelande på grund av en bugg i något system i USAs säkerhetssystem där. Och då tror jag folk trodde på allvar. Jag tror det. Jag vet inte om de gör det igen. Ja, du har varit inne och tatt sig på det. Vi ska gå in på det nu. SMS och olika säkerhetsmekanismer då. Jag drar lite storyn i bakgrunden då. För ungefär 10 år sedan så började man diskutera SMS är säkert och så vidare. Men tidigare, innan 10 år sedan, så har det mest handlat om liksom personliga meddelanden fram och tillbaka. Men idag, eller sedan 10 år tillbaka, så handlar det om till exempel autentisering, kontakter med företag, kontakter med applikationer, marknadsföring som varit inne på och hel del annat. Och det var just när det här OTP började nyttjas som man började se på säkerheten. Vad var OTP för någonting då? One time pad. Alltså det är ett meddelande, ett lösenord som genereras. Och i sin definition så är det ju säkert för att det ska inte gå att gissa hur det har genererats. Men det finns 2 problem med sms. Mm. Det är inte krypterat. Vem som helst kan tekniskt sett se det. Och 2, det finns ingen autentisering. Så du vet inte om den som utger sig för att vara en bank eller en myndighet faktiskt är det. Eller om det är en hackare som har kopplat upp sig och fejkat avsändaren. Och det är 2 av de absolut viktigaste bitarna som finns med någon typ av meddelande. Mm. Dess riktighet och dess konfidentialitet. Och sms fallerar på båda. Just det. Ja, precis. Och det är ju inte krypterat oavsett om det är bland 2 personer, en applikation och såna här saker. Då. Men så det är alltså möjligt för en bedragare att läsa sms och på något sätt kapa det, eller? Ja, precis så är det. Är det en man in the middle, eller vad ska man säga? Ja, precis. Det är en väldigt enkel man in the middle. Eller, mer rimligt, du kanske som avsändare, om du kan fejka avsändaren och fejka meddelandet, så kan du skicka ut det som ett meddelande utan att behöva kapa någon transaktion. Du bara måste ha någon form av idé om att just nu är rätt tillfälle att skicka ut det. Okej. Okay. Mm.
Men om vi tillåter oss att nörda ner oss lite då, vad har egentligen sms för säkerhetsmekanismer? Liksom? Är det någonting? Jag tror att det är väldigt enkelt att säga nej, det har det inte, för det var inte byggt för säkerhet. Nej. Som jag sa då, avsändaren kan vara vem som helst. Du kan utge dig för att vara vilket telefonnummer som helst. Vilket innebär att det kan se ut som det kommer från din favoritbank eller den bank du har business med. Mm. Men det behöver inte vara det. Och det finns inget sätt att kryptera det. Det finns ingen standard som förbättrar och gör det krypterat. Och det finns ingen planering i framtiden att göra det bättre. SMS är en återvändsgränd i många fall. Mm, just det. Om du absolut vill ha allting SMS kan ge dig, så skulle jag rekommendera Signal, för den är relativt säker. Men SMS som teknologi, den är vad den är. Och skulle man försöka hitta på en förbättrad version, ja, då krockar man ju med de lösningar som redan finns. Ja, just det. Ja, jag tänkte väl gå in lite på aktuella bluffar kopplat till SMS. Är det någonting du vill säga om själva protokollet där liksom, annars då, innan säkerhetsdelarna och sådär? Eller har vi varit så touchat på allting? Jag tror vi har touchat på det, och det är väldigt uppenbart att SMS kommer aldrig någonsin att få kryptering. Det är, som jag säger, och jag säger igen, det är en återvändsgränd. Och man kan ju undra, varför använder man SMS för multifaktorautentisering? Och det är för att det är väldigt enkelt att få det att fungera. Mm. Och man antar att man bara har de där minuterna som det tar mellan det att jag försöker logga in och jag får SMS:et. Det är den tidsram du har att hacka och skicka ut felaktiga meddelanden. Men jag vet inte, jag tror att om du har multifaktorautentisering via SMS, så har du det sämsta multifaktorautentiseringsvalet. Men det är bättre än att inte ha det. Vi ska landa lite i det småningom. Först vill jag bara prata lite om aktuella bluff på SMS. Tullverket gick nyligen ut med, tillsammans med Internetstiftelsen, om bluff-SMS under Black Week. Och det är nu? Ja, det är nu. Ja, precis. Det är väl förra veckan, eller varför när man lyssnade på det här. Och då bedragaren skickade ut bluff-SMS och påstod att beställaren fastnat hos Tullverket och att man avgift skulle betalas och såna här saker. SMS:et kan också innehålla en skadelänk och så vidare. Så liksom huvudsyften är att man ska lura offret på pengar, kapa konton och stjäla personuppgifter och såna här saker. Men det är ju aldrig farligt att liksom bara ta emot ett SMS. Så ju. Det kan aldrig vara liksom att den liksom... Ja, att den fyller en med virus på det sättet. Liksom. Ja, det skulle ju vara så. Men jag hörde för några år sedan att Apple hade en sårbarhet där bara att ta emot ett SMS som var korrekt gjort kunde leda till någon form av compromise, så att systemet blev kompromitterat. Men jag ska ärligt talat säga att jag vet väldigt lite om just den sårbarheten. Där var jag lite off-guard där när du ställde den frågan. Men jag säger så här, att rent generellt så är SMS inte farligt bara att ta emot, rent generellt. Mm. Däremot, läs det och gör som du säger, det är en helt annan situation. Just det. Ja, och det är som vanligt är det så med de här bedragen att det kan vara skickligt skrivna eller slarvigt skrivet och sådär. Och jag tror vi har lite grann pratat om det här, men är du medveten om att det är ganska medvetet ibland att de stavar fel på saker och ting? Ja. Därför att de personer som är lite smarta eller som är lite grann säkra, det är inte så smarta, vi säger som är säkerhetsmedvetna, säger det är felstavat, jag litar inte på det här. De personer som är lättlurade, de säger det är en text, jag gör som den säger. Mm, just det. Ja, men det här är inget ovanligt heller, just den där Black Friday förra året, 2021. Ja. Då gick polisen ut och varnade just i Västsverige, tror jag det var. Det kanske inte var, utan det var rent generellt i Sverige att det var många använder från ett paket. Att just ett paket avsändare, det är en klassiker liksom. Att det är ju många som beställer saker då liksom. Och då stod det så här, istället för att det står ett nummer. Jag skulle inte lita på om det var ett SMS som sa att jag hade ett paket som var hos Tullverket, och så var det ett vanligt mobilnummer. Nej. Men det här stod att det var från ett företag, yours liksom. Ja. Och det här är lite märkligt, hela det där konceptet. Det var ganska känt av polisen och allting. Men det som har intresserat mig, det är just det här, liksom, det här med avsändare. Liksom, att man kan bara skriva ett namn. Jag vet att du kanske fått ett paket från Postnord till exempel. Då står det bara Postnord. Just det. Fast du inte har det i adressboken och klickar där, så kan du inte se något telefonnummer bakom eller något sånt där. Ja, det är lite märkligt. Jag ska ärligt talat säga att det där har jag inte riktigt koll på hur det funkar. Men det har jag. Men det har du, så då får du förklara det. Ja, precis. Och det är en teknik som heter SMS Sender ID.
Okay. Som egentligen är så här då, att det finns lite olika leverantörer som kan erbjuda det här ungefär motsvarande kanske SSL-certifikat, att processen funkar lite likadant. Om du och jag, Erik, skulle säga att ja, men vi är IT-säkerhetspodden, vi vill börja spamma till alla våra lyssnare. Då de ska få sms där det står IT-säkerhetspodden, då måste vi gå igenom en liten process hos olika företag. Det finns sådana här som, alltså de är ju inte skumma, absolut inte, men sådana här Twillo tror jag de heter och sådana här saker som har lite mail. Ja, men som jobbar med sånt då. Och då skulle det funka som någon form av autentisering. Och det här är i svallvågorna av diskussionen om Twitter, som ni säkert kommer ihåg, med de här blå checkboxen du kunde få när du var en officiell person. Och det kostar $8 numera. Ja, precis. Alltså, du förstår hur lätt man kan förstöra en sån standard. Ja, precis. Ja, men jag tror att det är lite samma sak. Här fungerar väl lite samma sak. De har en slags motringning. De vill kolla vilket företag man är. Och såna här saker. Det är nog uppenbarligen, om man kan kalla sig för yours, ja, så är det ganska uppenbart att man kan, hacka det systemet, eller man ska säga, eller liksom kringgå det, den verifieringen då. Alltså grejen är det, vi har ju redan ganska mycket koll på hur det där har fungerat med med certifikat, alltså PKI och sådana saker. Och det har ju varit sådär om man ska vara snäll. Så jag vet inte riktigt hur mycket mer det där ger autentisering, men jag ska låta det vara osagt. Ja, men det verkar vara lite samma typ av process, att man måste liksom verifiera sig som företagsägare och sådana saker. Men ja, en intressant sak med det här är just Sender ID, det är att det är lite olika regler i olika länder. Vissa länder tillåter inte alls de här Sender ID-begreppen. Liksom. Medan andra länder har liksom väldigt hårda kontroller, men andra har inte. Ja, det är ju intressant, för det gör ju att standardiseringen liksom lite grann haltar när vissa länder har olika åsikter. För att internet är ju ändå globalt. Liksom. Ja. Och det jag inte lyckats lista ut är så här, vad jag kan kalla det för, om det måste liksom ligga nära mitt företagsnamn. Om jag skulle till exempel kunna säga så här, ja, men jag kallar det för Postnord Package liksom. Ja, jag vet inte heller, det vet du nog bättre, men i vilket fall så är det väl bättre än ingenting säkerhet. Problemet är ju det att om du skriver in i din adressbok att det är Mattias, då kommer det stå att det är från Mattias, för han läser det från adressboken. Mm. Och det innebär att de flesta har inte riktigt den här tanken på att det är något speciellt när det står Postnord. Man kanske funderar på, jag kanske har lagt in dem i adressboken, vad vet jag liksom. Mm. Det är återigen de här symbolerna som säger att vi är säkra, har ju visat sig ganska illa i verkligheten. Det fanns förut ett verktyg som hette SSL Strip, som gjorde så att den strippade bort SSL, stängde alltså av krypteringen så det gick i klartext. Men sen skickade den en ikon till din browser som såg ut precis som det där låset som man är van vid. Och då, i alla fall tidigare, så gick det att lura användaren och köra okrypterat. Och det är sådana där saker som får mig att tycka, är det där någonting att stå efter? Jag är mer inne på att sms måste ses som osäkert, och det har alltid varit det, och det kommer alltid att vara det. Mm. Och när du säger alltid varit det, så vill jag backa bandet. Yes. Titta i backspegeln. Som vanligt. Gå tillbaka till 80-talet. Det är det vi alltid gör, eller 90-tal, men 80-tal är okej, det är okej. Mm, jag tar tillbaka mig till 80-talet. Wham spelades flitigt på radion, och hockeyfrilla var på tapeten, och avklippta jeanskavajer. Jag vet inte. Nej, jag vet inte. Jag har försökt fundera mindre på det, så är det säkert bra. Mm. Någonstans där, bland hockeyfriller och rullskridskodisco, så kom en idé någonstans där på 80-talet om att skicka meddelande till röstbrevlådor. Det är därifrån det kommer alltså. Och för våra yngre lyssnare, vad är en röstbrevlåda? En röstbrevlåda, det är det här: hej, jag heter Erik, jag har inte lust att prata med dig, men om du säger någonting så spelar jag in dig, och sen kanske jag lyssnar på det, förmodligen inte. Just det, precis. Jaha, och någonstans där så var ju det idén. Men i mitten av 80-talet där, så tyckte V3, som jag var väl ett... Det är ett konsortium för World Wide Web, är det inte det? Ja, det kanske är. Ja. Då var det en informationssäkerhetsansvarig där och en styrelsemedlem som heter Jan Arild Audstad. Norsk.
professor emeritus numera, som sa att det här ska fungera som ett avancerat textmeddelande mellan enheter, avancerade mobiltelefoner. Ja, det vi idag kallar farmorstelefoner, den här typen som du fäller upp som ett skal ungefär. De är jättebra. Ja. Och jag gillar Nokia 3310, det ska jag säga direkt. Men jag gillar gamla grejer. Ja, men vi fortsätter på historien och det skulle ta någonstans i slutet av 90-talet. Nu är jag någonstans här på min studentskiva här där jag fick det här sms'et. Och som sms började nyttjas för första gången. Ja, det var ju en grej. Helt plötsligt kunde man skicka meddelanden. Och som jag sa lite tidigare i det här programmet så var man ju inte beredd på att det skulle bli en stor grej. Men det exploderade relativt snart. Mm. Och folk använde det mer och mer och mer. Och företagen fick upp ögonen för att hej, det här är ett kommunikationsmedel av rang. Exakt. En liten rolig maxgräns. En liten rolig begränsning av sms som fortfarande håller idag, det är en maxgräns på 160 tecken. Det är lite grann det man är van vid från gamla Twitter. Då var det väl 140 tecken, va? Ja, men det här gäller ju fortfarande på sms. Fast våra moderna telefoner, smarttelefoner, de smackar ihop det här så att man får den visuella, den grafiska synen att det ser ut som att det är ett så stort sms. Just det, och det är egentligen tre stycken kanske eller någonting sånt. Ja. Ja. Jo, och det betyder i princip att man har gömt teknologin i bakgrunden. Och problemet med det är om du tänker på att du har sms, du kan ha signal, du kan ha WhatsApp, du kan ha Messenger, du kan ha vanliga sms och de ser alla likadana ut. Men det är väldigt stor skillnad på säkerheten mellan dem. Mm. Det är egentligen bara signal som gör full end-to-end kryptering och det är det enda av alternativet av alla de där som är riktigt säkert. Mm. Men för våra kalenderbitare här som sitter och lyssnar på och tänker att 160 tecken stämmer inte riktigt så vill jag ha en liten förtydligande här. Ja. Ett textmeddelande kan vara maximalt 140 byte långt, vilket räcker till 140 byte gånger 8 är lika med 1200 bitar. Eftersom alla vanliga tecken förbrukar 7 bitar så räcker längden till 160 tecken såvida man inte använder specialtecken som smileys eller exotiska bokstäver. Unicode. Ja, du, eller exotiska bokstäver tror du OÄÖ alltså som det? Ja, det tror jag, men alltså, nu blir det lite tekniskt. Jag känner mig kränkt som svensk då i så fall. Ja, men om inte jag alltså, skriver 160 tecken. Alltså vanlig 7-bits ASCII och sen kom 8-bitar så då fick de svenska tecknerna, de olika accenterna som används i polska och i spanska och i Portugals sätt att kommunicera på. De kom ju dit, men med det som kallas UTF-8 idag så är det 8-bitars kodning om det inte är ett specialtecken, för då tar det upp 2 tecken. Mm. Det har man säkert sett några gånger när det inte funkar och det ser ut som någon massa konstiga symboler där det ska vara OÄÖ. Då vet just man det. Att man har det problemet. Men okej, det var lite kalenderbiteri kanske mer än en upplysning som vi behöver. Ja, men jag bara så att inte någon blir väldigt förbannad ifall om inte jag... Om de är slarvar när jag säger 160 tecken. Och du menar om de ens lyssnar? Listeners don't. Exakt, du fattar. Ja, du, sms som teknik är ju en del i hela den här mobilstandarden GSM. Du var inne på det förut. GSM, finns det fortfarande? Nej, jag vet inte om det finns i bakåtkompatibilitet, men idag ser vi uppe i 5G. Så vi har liksom lämnat det. Jag menar, gamla GSM är ju... Det är väl räknas om det är första eller andra generationen det räknas till. Mm. Så det skulle jag säga att vi behöver inte oroa oss över. Okay. Men det var aldrig säkert. Den krypteringsstandarden är ju knäckt sedan länge tillbaka. Ja. Men en intressant anmärkning i den här SMS-standarden är att... att man inte kan garantera att meddelandet kom fram. Det är alltså best effort. Det finns alltså ingen, det är vad de säger i det här protokollet, eller man ska säga. Det finns alltså ingen garanti att det kom fram. Nej, det som brukar hända är att om mobilen är av, du skickar till någon, då stannar den i, tror jag, 4 dagar eller något sånt där i den lokala, ja, vad ska jag säga, SMS, eller i systemet så att säga. Här får jag vara lite försiktig och uttala mig, för jag är inte ingen expert på mobilkommunikation. Men vad det i princip innebär när om du slår på telefonen efter att du har varit en dag gått, så får du meddelandet relativt snabbt.
Man kan ju knappa in sån här läskvittens. Jag kommer ihåg att det var en gammal kollega till mig som gjorde det så här. Så då blir man så lite provocerad och så måste jag svara direkt liksom. Ja, det är ju jättedålig standard. Det hände faktiskt en ganska intressant grej. Du skulle ju ta dig hit idag. Mm. Och då fick jag ett sms som talade om att du, jag hinner inte, jag orkar inte riktigt mer här. Kan vi ta det senare? Och jag bara, men 17, du är ju på väg. Det visade sig det meddelandet var 4 dagar gammalt. Ja, och samma sak hände. Jag håller på att bjuda in folk till min sons födelsedagskalas. Och då hade jag skrivit ett meddelande till en av mammorna där i klassen. Ett långt meddelande. Och sen andra meddelandet skrev jag så här, oj, det var visst på söndag menar jag. Ja, just det. Men hon sa, jag fick bara svar att det var på söndag. Ja. Hade du något mer meddelande? Ja, det är så uppenbart att även om det funkar som det ska normalt så finns det ju ingen leveransgaranti. Och det är ungefär som man tänker på UDP. Då var jag tvungen att, i och med att jag är en mansplainer, så var jag tvungen att ringa upp henne och förklara som att, ja, nu vet jag att sms-protokollet inte har någon best effort, lilla gumman. Nej, det sa jag inte. Så jag vill hon inte prata med dig. Nej, precis, det blev inget. Någon vill inte komma till födelsedagskalaset. Nej, men det sa jag inte, utan jag bara tänkte den tanken att just det, sms är inte så pålitligt. Men just att det hände just samma tid liksom. Ja, det kan ju studsa omkring rätt mycket. Och samma sak är det ju med e-post. Den är ju inte heller garanterad att levereras egentligen. I verkligheten så funkar det väldigt bra. Men hur garanterar du leverans? Ja, du kan i ett vanligt e-postmeddelande slå på läskvitto och leveranskvitto om du inte vill ha några vänner. Just det. Ingen gillar det. Nej, det är så jäkla Gestapo-stuk liksom. Men du, lite som en vidareutveckling av den här föräldra... kalashistorien som jag hade då. Ja. Vill jag prata lite om en nyligen bluff som har skett. Vi lämnar historien och vi pratar in om en nyligen sms-bluff då. Yes. Som påverkat västra Sverige just. Just det, just det. Föräldrafällan sms har jag kallat det här avsnittet. All right. Nu på senare tiden som polisen har varnat just i västra Sverige då. Om en bluff som riktas mot föräldrar. Och då är det så här, då är det föräldrar som får ett sms som är riktat till dem verkligen. Som säger så här, hej mamma, bla bla. Det är så här att min telefon har blivit trasig så jag måste köpa en ny. Och jag skriver från kompisens telefon. Kan du skicka över pengar till den nya telefonen? Ja, det är ju en väldigt, väldigt farlig grej. För det drar lite grann hjärtat strängar där. Och, ja, man vill ju det bästa för sina barn och sådär. Ja. Och det förstår jag ju då att bedragarna gör ju allt de kan för att få det att känna. Ja, men den är också ganska märklig. Säg att tonårsbarnet då är hos en kompis och så har telefonen gått trasig. Då kanske man, mer naturligt kanske vore att den personen säger så här, min telefon är trasig, jag kommer hem 8 eller någonting, så kommer man hem. Ja. Inte så här, kan du skicka över 7000 kronor så jag kan köpa en ny iPhone? Nej, det börjar man plocka sönder många av meddelandena så är de ju ganska suspekta. Men de räknar med att du känner innan du tänker. Mm. Du vet, logos, patos, etos och allt det där. Ja, exakt. Men nu, och det ska sägas också att hittills har ingen i Västsverige gått på den här bluffen i alla fall. Då. Hur vet du det? Ja, det är enligt polisen i alla fall. Okay, right. Men det är en ganska oteknisk bluff. Det är rent generellt med sms, så det är inte så tekniskt liksom. Nej, precis. Därför att det är bara ett meddelande. Och meddelande kan bära allting du kan uttrycka i 140 ord eller mer. Mm. Nej, det är fascinerande. Jag måste säga att personen så har lite grann av en hatkärlek till protokollet. Jag tycker att det är ett underbart protokoll. Det är så enkelt att bygga. Och det gör ju att de här gamla personsökarna behöver man inte använda längre. Det är ju död teknologi, va? Ah, nu kommer du in på 80-90-talet ändå. Ja, men jag vet. Men i alla fall, det jag tycker är så otroligt dåligt med det är ju just det där med att du luras och tror att det inte är sannolikt att någon förfalskar det här, men det kan det vara. Ja, men det vill säga i alla fall att ni föräldrar i Västsverige går inte på det här. Nej. Och om det här börjar sprida sig utöver Västra Götaland så prata med era barn istället. De är förmodligen inte helt strandsatta. Ja, eller vadå? Jag menar, om det kommer ett meddelande, du kan motringa. Ja, exakt. Det var också exakt det som polisen sa. Ring tillbaka till barnet så helt plötsligt funkar telefonen. Liksom. Ja, eller hur? Det var ingen som hade försvunnit. Nej. Och det är det också som är liksom grundtipset också till sådana här bluff-sms. Är man osäker på ett postnord eller yours eller vad man kan tänka sig någonting, ja men ring deras supportar liksom. Och är det så att paketet har fastnat i Tullverket verkligen? Mm. Nej, det har det inte. Nej. Och dessutom, det är ju logiskt att tro att det skulle kunna vara, men många medierna säger att vi behöver ditt lösenord.
inget företag som du har ett konto hos kommer någonsin att kontakta dig och be om ditt lösenord. Nej. Det kommer aldrig att hända, för det är inte ett problem. Eller knappa in alla CSV-koder och allting på kontokort och såna här saker. CVS-koden menar du? Ja, precis. Ja, ja, exakt. De kommer aldrig vilja ha den informationen. Kom ihåg det. Mm. Nu vill jag byta samtalsämne. Jamen. Du var inne på det lite i början. SMS och MFA, multifaktorautentisering. Vi säkerhetsnördar brukar säga att MFA inte är... vi brukar säga att MFA är en bra grej. Men vi brukar säga att det inte just SMS som den andra faktorn är en speciellt bra grej. Man vill hellre till exempel använda en mobilapp såsom Google Authenticator eller sånt där. Just det. Varför är det så då, Erik? Ja, det har vi redan svarat egentligen på. Mm. Att spoofing, alltså förmågan att förfalska ett meddelande är hur lätt som helst. Du kan säga att du kommer från Nordea och det ser ut som du kommer från Nordea. Mm. Du kan säga vad du vill för meddelandet är lätt att förfalsifiera. Ergo så har vi en situation av att det är i sig själv opålitligt. Och om du då använder det för din säkerhet och du är en person av någon form av notabilitet som någon faktiskt vill få inloggningen till, så kan de knäcka det där. Så jag säger... Men hur då liksom? För det är ändå att det kommer till den personens mobiltelefon, eller hur funkar det då? Eller vadå? Därför att avsändaren kan förfalsifiera, så du kan koppla upp på nätet och skicka meddelanden. Så allting du behöver göra är en form av timing och försöka skicka det där. Och du kan läsa av det om det går i luften, för det är inte krypterat. Mm. Men om du tänker på det, om du har en bra mottagare så kan du lyssna på allting som går i luften. Mm. Och det betyder att du kan även lyssna av sms'en, och de är inget stort problem. Och det innebär att det finns ingen säkerhet inbyggd någonstans. Och då är ju frågan, är det bra att använda just den lösningen för tvåfaktorsautentisering? Och svaret är nej. Men det är bättre att ha det än ingen tvåfaktor. Just det. Det är det enda jag kan säga. Och de som gillar lite roliga begrepp inom IT-världen, så där, så kallas det här smishing. En form av phishing fast med sms då. Ja. Enligt de här... heter det, researchers på Black Hat. Och de snackar om smish smashing också, som är när du gör hela den här processen och lurar någon. Ja, det är fascinerande. Det roligaste med allt det där, för det är inte så roligt egentligen, det är att de får så roliga namn. Miss Smash, I was taking a bath. Vem var det? Nej, men det är Splish Splash. Det är en gammal 50-talslåt. Så där vet jag. Det är mitt område. Ja. Vem är det nu igen? Ja, det kommer jag inte ihåg. Ja, det är Little Richard eller sådär. Är det det? Nej, inte Little Richard, det är en svensk. Ja, men det finns ju en amerikansk förlag. Little Richard är det nog kanske. Nej, jag vet inte, men det är en amerikansk förlag. Mm. Och det kan mycket väl ha varit Little Richard. Men det är cool. Du får lägga upp det här i dina show notes som är det här där dina felsägningar. Errata. Erik påstod att... Det Mattias pratade om i 23 minuter och 57 sekunder var inte Little Richard, utan det var... Jag vet inte. Ja, jag vet inte heller. Nej, hur ligger vi till tiden? Vi har inte dragit ut för långt, va? 2 timmar. 2 timmar, precis. Nej, 32 minuter har vi dragit. Ja, okej. Okay. Men då är det dags för sista punkten här på vårt lilla manus. Yes. Och då ska vi prata lite om sms och framtiden. Och i min research, det jag lyckas kolla i alla fall, då så ser inte jag någonting om att varken sms är på väg bort eller att det ska komma någon slags ny generation som ska krypteras eller någonting, utan... Det är business as usual liksom. Och det är ju helt enkelt det att om du säger att vi ska bygga ett säkert sms, då kommer någon säga att vi har redan signal. Och till viss del skulle man även kunna säga WhatsApp, men den är inte end-to-end krypterad i vanliga fall. Men det är åtminstone krypterat på något sätt. Och det innebär att problemet är redan löst. SMS är vad det är, och jag tror att det alltid kommer att fortsätta vad det är. Kort sagt, någonting du kan använda och skicka korta meddelanden om du är okej med att det är inte någon hög säkerhet på det. Jo, men nu tänker du, när du tänker på signal, då är det typ om du och jag ska utbyta hemligheter med alla varandra. Och, men fortfarande är ju sms så himla etablerat inom företagsvärlden med applikationer och allting. Och så där, du kan ju inte ersätta ett MFA OTP till signal till exempel. Nej, förmodligen inte. Det finns ingen standard för det. Då får man hitta på någonting eget. Men det har man ju redan gjort om du tänker på clientless authentication och du tänker på den typen av Google Authenticator och Microsoft. Ja, precis. Då har man ju byggt ett protokoll för det. Du frågade om sms och jag tror att du har helt rätt. Det kommer aldrig att utvecklas någonting. Du har vad du får. Just och det får väl ändå okej. Om du vet att du tänkte så här, om e-post är vykort, så jag vet inte riktigt vad sms skulle vara. Någon form av brevduva med... Klotter. Ja, eller flygplan som flyger över hela... Brevduvor. Ja. Nej, du vet inte om den kommer fram.
Nej, eller hur? Katten kanske plockar ner den där. Ja, precis. Katt. Ja. Mm. Jo då. Nej, men jag tänker mer sådana här flygplan med sådana här banderoller som flyger över hela stan. Katt in the middle attack. Ja, eller hur? Ja. Ja, du, jag skickade ju en grym bild på dig. Ja, katten, till dig. Ja. Det var ju en jaguar som dök efter en fisk. Ja, tänderna ute, klorna ute, redo liksom. Den fisken hade det svårt. Kattdjur är grymma jägare. Ja, de är grymma djur också. Jag gillar katter. Ja, det är det. Och med det sagt, med den här lilla djurfaktan, så var vi väl egentligen klara för idag, tror jag. Jag tycker det. Vi hörs om en vecka igen, så får ni veta vad som är på tapeten. IT-säkerhetspodden sponsras av Nordlo, din nordiska IT- och digitaliseringspartner. Med strategisk rådgivning, ett nära samarbete och med ansvarsfull och innovativ teknik hjälper vi våra kunder att driva digitaliseringen framåt. Läs mer på nordlo.com.